Med en sån här rubrik så förtjänar jag att få en del syrliga kommentarer. Men jag ska förklara. Varför jag tycker som jag tycker är väl egentligen mycket på grund av läget eller bilmarknaden som den är just idag. M4 icke-competition, det hittar du för runt 480. Jag tror att däromkring ligger den absolut billigaste på den svenska marknaden idag. Och kollar vi då på den här bilen, alltså den betydligt äldre 3-serien med N54-motor, alltså raksexa dubbelturbo. Tittar man på den här bilen så är inköpspriset på de här betydligt lägre. Alltså förmodligen mer än hälften av priset. Och med en relativt liten eller snäv budget så kan man få de här, ja, speciellt N54-motorerna att prestera, ja, men minst lika bra som en S55, alltså M4-motorn. Rakt fram, tänker jag nu. För här vill jag ändå passa på att lägga in en fet disclaimer. För att jag är ändå av tron att hur mycket jag än moddar den här bilen så kan jag inte få den lik den M4 när det börjar svänga eller chassi eller liksom bromsar. Eller, ja, jag är lite av den uppfattningen i alla fall. Någon annan får väl bevisa att jag har fel om ni sitter på en 335 som presterar värre än en M-bil. Men tveksamt där. Om vi däremot riktar in oss på effekten och på en raksträcka, då går det att få jävligt bra. Ändå till saken att jag tycker att min 335 är bättre än min tidigare M4 Competition. Och ja, det återstår att se om jag har mer effekt. Jag tror ju faktiskt att jag har det på etanolblandningen. Men nu var det väldigt länge sedan jag körde min M4. Så jag menar, but dynon kan ju ha helt fel. Jag kan ju snurra till siffrorna ordentligt. Men det känns som att den här går riktigt bra. Däremot så kan jag ju också påstå att budgeten för den här bilen har ju inte varit snäv. Tyvärr. Och mycket är väl på grund av att jag håller på med det här. Jag visar upp saker för er på YouTube och haft möjligheten att få alla samarbetspartner som jag haft på den här bilen. Jag menar, jag vill ännu en gång rikta ett enormt tack till bland annat DO88. Deras intercooler och kylare sitter på den här och även på mina andra bilar har jag liksom skickat på min Volvo. Ja, sak samma. DO88. Vi har Tripack som hjälpte mig med AGA-system och downpipe och rubbet. G-Tech nere i Kalmar såg till att den här bilen fick enorma bromsar. Fyrkolvs Big Brake Kit fram med stora jäkla skivor och samma sak slitsade och borrade skivor i bak då, fast med original oken. Purest som alltid ser ju till att jag får dunderskick på lacken. Den här har också blivit omlackad. När jag köpte den, skärmarna är åtgärdade. Det finns nästan till inget stenskott på den. Spacer.nu, de har ju sett till att jag får spacers och såna här flexibolts, alltså vad heter de? Inte bultar utan pinbultar. Ja, ni fattar. Och sen har ju jag åtgärdat i princip alla barnsjukdomar på den här. Och tidigare ägare Johannes, han bytte vevlager. Ja, men alltså det är så jävla mycket åtgärdat på den här bilen så att, ja, men jag älskar den. Den är helt fantastisk. Samtidigt som bilen saknar några grejer som M4 var betydligt bättre på. Och det är väl egentligen den här tekniska delen med lite utrustning. Keyless go, head-up display, små saker som ändå nya bilar har. Och det här är ju ändå en gammal bil, vilket också är charmen med den. Samtidigt som jag helt ärligt håller på och kikar på lite andra bilar. I och med att jag fått lite intresseanmälningar, om vi säger så då. Men det finns intresse för bilen, vilket jag förstår. Men jag har ju sagt blankt nej att den är inte till salu. Men ja, jag vet inte. Något som jag vill ändå poängtera med jämförelsen, det är just att jag tror att den här bilen ger mig kanske mer spänning eller mer upplevelse, mer känsla. För att den här bilen förväntar man sig inte att den ska gå så bra som den faktiskt gör. Vi får 17 Pan Turbo som också har sett till att jag har uppgraderingsturbos i den här bilen. Jag menar, bara med en MHD-mapp steg 2 så går de supertrevligt. Kanske inte riktigt att jämföra då med en steg 2-mappad M4 Competition. Men nu med uppgraderingsturbos i den här och en custom tune både på E30 och på 98 oktan från JSR. Så alltså den här, den går bra. Den går riktigt bra. Det som också gör den här lite extra rolig, det är just att vi kan lägga i att vi växlar manuellt här. Med min lilla fjärrkontroll här
så kan vi öppna upp systemet. Lägger bort den. Växla ner lite, trean. Fan, jag måste skaffa en drag och sätta lite tider för att... Ja, den är skitrolig. Men okej, jag har ju kunnat gjort i princip allting helt själv, vilket har sparat mig enormt mycket arbetskostnad. För jag menar, ska ni göra samma sak på er 335 som jag har gjort i den här och lämna bort allting? Alltså, det kommer kosta mycket, mycket pengar. Och jag menar, M54 är underhåll, bara servicekostnader och sånt där. Det, bara det är dyrt. Men ska ni sen lägga på alla tuninggrejer och kanske mods och sånt där? Ja, men trots det så är vi fortfarande under priset på en begagnad M4 idag. Sen upplever ju jag att det finns någonting speciellt med den här karossen. Enhet i ett facelift med de här sköna formerna i hela huven. Strålkastarna som jag gjorde om, alltså de, jag älskar dem. Men som sagt, det är något speciellt upplever jag med den här karossen. Och den har väl precis trillat över och blivit så pass gammal att man så här, ja... Kanske uppskattar den lite extra. Sen är ju M4 skitsnygg också. Det är liksom ingen snack om saken. Jag kanske hade gillat den ännu mer om jag hade haft en M3 F80 istället för dem. Om jag ska ge några direkta invändningar på mitt ägande av M4an. DCT-lådan, dubbelkopplingslådan. Jag upplever ju inte att den är särskilt brukbar. Den är skitsnabb. Jävligt sportig, och jag menar, det är en sportbil. Men den är lite stökig att jobba med. Jag menar, folk som kör de där bilarna på vintern har ju garanterat ett, ja, kanske inte ett problem. Den är inte helt jävla användarvänlig. I den här vanliga 3-serien, då sitter det ju en traditionell sexväxlad låda. Det är ju som i vilken bruksbil som helst. Tillsammans med XOP-mappning, steg 3 i växellådan, så blir den ju, alltså, den blir ju snabb. Och ja, användarvänlig. Jag glömde ju för fan nästan att nämna Schmidman också, som hjälpte till att fixa fram den här PCV-ventilen som är ett, också en vanlig barnsjukdom på de här motorerna M54. Men de fixade ju också de här öppna luftfiltrerna som också gör att den flåsar ganska ordentligt. Och det vet jag att ni till och med tar upp i mikrofonen här, för det hörs tydligt när jag eldar på lite. Jag har ju också de här forged, förstärkta dumpventilerna, återcirkulerande. Men det pustar ju också rätt ordentligt tillsammans med filtrarna. Det är väl egentligen det som gör att det släpper ut ganska mycket ljud. Okej, jag ska försöka sammanfatta den här videon. Och ursäkta att jag låter som jag gör. Jag har fått någon riktigt trassel i halsen, men vi kör på. Som ni nu förstår vid det här laget så vill jag ju ändå påstå att jag föredrar den här motorn eller den här bilen överlag. Och ja... Jag har gjort ganska mycket enligt mig, men det finns ju en uppsjö mer att göra om man skulle vilja och lägga ännu mer pengar och ännu mer tid. Och jag menar, folk åker singelturbo med massvis med effekt, så att utbudet är stort. Som ni också förstår så är det just det brukbara med att ha en kombi för mig som gör att den trumfar M4 ganska rejält. Den här bilen kan ju liksom packa i ordentligt med grejer, få med mig alla kameraprylar, väskor, ja, rubbet. Sen bara det att det är 4 dörrar istället för kupéns 2 dörrar. Oftast brukar jag säga som så att kupéerna är den snyggare modellen, men jag avskyr hur funktionen är, eller det praktiska med det då. Och sen vill jag ju också poängtera att ska ni använda bilen för strikt sportbilskörning, alltså typ bana eller aktiv körning, då kommer ju en M-bil, alltså en M-bil är alltid en M-bil, så det kommer ju liksom trumfa en kombi helt klart. Även fast jag just på den här bilen har liksom Bilstein B12 stötdämpare med fjädrar, vad är det mer? Det är polyuretanbussningar i bakvagnen, det är M3 länkarmar i framvagnen, så att den är jävligt potent den här. Men alltså köregenskaperna eller stabiliteten i en M-bil, det är
riktigt bra. Men är ni som mig och kommer nyttja bilen till vardags, jag menar fylla den med grejer, köra lite mer inspirerande körning, men framförallt på gatan då, kanske inte barnkörning, ja men då tycker jag att 335 och 154, det är alltså ett riktigt starkt kort. Och jag vill ju ändå påstå att effekten i den här matchar, eller kanske till och med är bättre än vad jag hade i min M4. Och jag menar, ni behöver inte gå efter det här. Det går att göra betydligt, betydligt värre. Jag vet folk som åker både 8 HP-växellåda, singelturbo, ja men massvis med effekt. Så jag menar, det här är bara vad jag har att jämföra mot min gamla M4. Och jag ska bänka den. Förhoppningen är över 479 på hjulen, vilket jag hade på min M4 då. Och det var det. Hoppas ni tyckte att det var en intressant jämförelse och lite kul att se mer utav den här. Ni kommer att få mycket mer content med min 3-serie. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Gilla videon om ni tyckte att det var en bra jämförelse. Och så ses vi i nästa video.